Gör det inte det. Har du snart ätit upp? Mm. Du är duktig pojken. Är du? Så du berättar för pappa vad du har gjort sen? Vad det? Du berättar för pappa vad du har gjort sen? Ute. Du har lekt med många barn. Med många barn. Jag har kul. Hallå Henke. Här är han, denna biten. Jag har sylt på den. Här finns mamma. Nej. Mm. Nej. Jag filmar inte det.